Domino. Figaro. Tenor. Domino, Figaro, tenor. Gyllengul er domino. Blendhvit, Figaro. Lakris svart og god, tenor. Domino. Figaro. Tenor. Det tre fra Marabou. Moderna människor och Sveriges populäraste tabletter. Domino. Figaro. Tenor. Moderna människor och guldgula domino. Bländvita Figaro. Lakrissvarta tenor. Sveriges populäraste tabletter. Varsågod. Domino. Figaro. Tenor. Och så är de från Marabou.